Hej och välkommen tillbaka. 2.5. Vi går vidare där. Faktorisering. Jo, kom du ihåg i nian kanske, eller genom dina studier så har vi faktor. Multiplicera med faktor är lika med produkt. Så alla produkter kan vi faktorisera. Till exempel, jag har 12 där. Då kan jag faktorisera 12, det är en produkt, det är 12 multiplicerat med 1. Eller, vad blir det? 4 multiplicerat med 3, eller 6 multiplicerat med 2, eller 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 3, det är också 12. Så produkt kan innebära att det är inte bara två faktorer, det kan vara tre faktorer också. Och det är det som vi ska göra i det här kapitlet. Och att förenkla ett uttryck genom att faktorisera är ett sätt också. Att faktorisera är ett sätt också att förenkla ett uttryck, skulle jag säga. Och det är den som vi skulle gå igenom här nu. Vi ska titta här. Jag har 2x här, minus 12. Jag ska faktorisera den. Hur gör jag det? Jag ska titta här. 2 multiplicerar med x. Det betyder att jag har 2 multiplicerar med x. Och vi har sagt innan, jag har 6 multiplicerar med 2. Varför valde jag 6 multiplicerar med 2? Varför inte 12 och 1 eller 4 och 3? Därför att i första här, jag har redan 2. Jag vill ha vad vi kallas för gemensamt faktor. Så för att kunna faktorisera två termer, det bästa är att du ska leta efter gemensamt faktor. Så just nu är det 2 som är gemensam faktor. Där, 2, där. Vad du ska göra är att du ska lägga tvåan, skriva först och sen du har en parentes. Så du ska bryta ut, säger man, gemensam faktor. Det tvåan ska vi bryta ut och sen den som är kvar lägger vi inuti parentesen. Den som är kvar är 2. Sen vi har subtraherar med, nej, förlåt, det är inte väl 2. X menade jag. Och sen vi har minus, så minus 6. Vi fortsätter. Här. Du har 18 zeta, subtraherar med 9 i zeta. Så 18 zeta är 9 multiplicerat med 2 multiplicerat med zeta. Det är i 18. Här har vi 9 multiplicerat med i multiplicerat med zeta. Det betyder vi har 2 gemensamt. Det här är gemensamt med dem. Alltså vi har 9 där. Och sen vi har parentes. Men vi har också zeta. Det är också gemensamt, så vi skriver också där 9z. Den som är kvar är ju bara 2 här. Subtrahera med i. Det är bara i som är kvar där. Vi fortsätter. Här, vi har 3x där med 6 genom 3. Så om jag skulle ha 3x här, om jag skriver 3x där med 6 här, så 3x är 3 multiplicerar med x och 6 är ju 3 multiplicerar med 2. Så ser du redan att jag har 3 som gemensam faktor och sen den som är kvar är x plus 2. Så har jag 3 parentes x plus 2 parentes genom 3. Nu kan jag förenkla. Det mitt svar är x addera med 2. Som jag har sagt innan, det här är ett annat sätt att förenkla ett uttryck genom att faktorisera. Vi fortsätter. Vi har 24 här. Så har vi, om jag skulle göra så här. 24, jag har ju 18 där, så det betyder någonting att göra med 6. Så har jag 6, multiplicera med 4. Multiplicera med a, multiplicera med a, multiplicera med a, multiplicera med b. Och den här har jag 6 gånger 3, multiplicerar med a, multiplicerar med a, multiplicerar med b, multiplicerar med b. Så,
Om jag ska titta nu så har jag 6 som är gemensam faktor. Så har jag 6. Jag har också a gånger a. A gånger a så har jag a upphöjt till 2. Och sen jag har också b där och b där. Så b. Så den som är kvar här, jag skulle kunna göra så här så att det blir lättare att se. Så är 4a. Och sen här, jag ska ta bort dem där. Där. Subtraher med 3b. Det är bara den som är kvar. Nästa. Här är det. Ser jag att jag har den här. Den här är svårt för några elever att se. Den här och den här är likadana. Okay? Det betyder att de är gemensam faktor redan. Så vår gemensam faktor är x plus 2. Vad som är kvar inne är i den här så har vi bara y, den som är kvar. Sen har vi 3 som är kvar. Då har vi faktoriserat den. Då är det 2 termer varje faktor. Okay? Här är den nu. Vi ska se. Om jag skulle göra här på den här sidan 4x upphöjt till 2 subtraherar 24xy. Jag har ju 4 där, det betyder att jag har 4 multiplicerat med x multiplicerat med x. Ja, det ser ut som 4x. Och det här 24 så har jag 6 multiplicerat med 4 multiplicerat med x multiplicerat med y. Det betyder att min gemensam faktor är 4 och sen x. Så 4x. Och sen den som är kvar lägger vi inuti parentesen. Där är x subtraherar med 6y. Alltså 6 och y. Och sen vi skulle göra genom där nu då 12x där. Så ser du att även 12 kan jag, jag gör så här direkt. Även 12 kan jag faktorisera den till 4 multiplicerat med 3x. Alltså jag har 4 multiplicerat med 3 multiplicerat med x. Så när täljaren och nämnaren är lika då blir det 1. Så det här blir 1 och den här blir 1. Så har jag x subtraherar med 6y dividerat med 3. Okej, vi ska titta en som finns i din bok. Det här 3 upphöjt till 2x subtraherar med 3 upphöjt till 4x. Så ser du att vi har egentligen den här är ju 3 upphöjt till 2 upphöjt till x egentligen den. Och den här är ju 3 upphöjt till 2 upphöjt till 2x egentligen den. Så vi har ju 3 upphöjt till 2 och upphöjt till x. Så kan vi göra så här, 3 upphöjt till 2x och den andra blir 3 upphöjt till 2x multiplicerat med 3 upphöjt till 2x. Det är också 3 upphöjt till 4x. Ja, den här är mycket bättre. Glöm den där som jag har sagt där. Och sen ser du att den här kan jag också faktorisera den här. Jag kan faktorisera så här. Kom ihåg att jag har sagt också 12 är samma sak som 12 multiplicerat med 1. Så jag kan göra här också. Så jag har 1 multiplicerat med 3 upphöjt till 2x. Subtraherar med 3 upphöjt till 2x. Multiplicerar med 3 upphöjt till 2x. Nu har jag en gemensam faktor. Den och den. Så lägger jag här. 3 upphöjt till 2x och sen har jag den som är kvar, 1 subtraherar med den som är kvar där, 3 upphöjt till 2x. Okay. Den här sista som jag ska gå igenom är ingen likt andra, lite avancerad är det här. Så om vi skulle börja här nu då har vi 27, där med 9x. Och sen vi har negativ x där som vi ska multiplicera in. Så vi har negativ 3x. Subtraherar med x upphöjt till 2 genom 9 minus x. Så om vi skulle förenkla den så får vi 27
addera med 4x, subtrahera med, nej, 6x, inte 4x. 6x, subtrahera med x upphöjt till 2, genom 9 minus x. Om vi fortsätter bara för den här, så är jag 27, addera med 6x, subtrahera med x upphöjt till 2. Den här 27 är ju samma sak som 9 multiplicerat med 3. Men om jag skulle sätta in att en av dem blir positiv och en av dem är negativ, så ser jag att 9 minus 3 är ju 6. Det betyder att jag har 9 minus x, eller plus x menade jag, och sen jag, nej, minus x. Och sen har jag 3 plus x. Därför att om jag skulle multiplicera in den med den, så får jag 27, här får jag den. Och sen om jag skulle multiplicera det in med den, så får jag 9x. Och sen den med den, så får jag negativ 3x. Så får jag 6x då. Och sen den med den, då har jag negativ x upphöjt till 2. Så, jag ska bara sudda bort den här, så att ni blir inte förvirrade. Där. Jag skriver x där. Så, dividera med 9 minus x. De är lika, så blir de 1. Så har jag 3 plus x, eller x är därmed 3. Och som sagt, den här är lite överkurs. Om du gillar eller har läst lite högre matematik innan. Innan du läser den här då, några av er, jag är på komvux, så några av er har läst lite högre matematik som kommer ihåg kanske den här. Så får ni göra det, naturligtvis. Och sen går du till sidan 77, till 78. Och då gör du 2501 till 2511. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.